Hej och välkommen tillbaka till Maktskolan där jag diskuterar, förklarar lite bättre och vidareutvecklar innehållet i min bok Maktspelet. Som så diskret så det nästan inte syns finns bakom mig här ifall du skulle ha missat det. I den här delen ska vi titta på hur vi ger bort makt eller signalerar vilken makt vi själva tycker att vi har när vi tror att vi är helt passiva och bara lyssnar på andra. Uppslaget till det här kom när jag satt och analyserade partiledarna, de svenska partiledarna i den första tv-sända partiledardebatten som gick på SVT här hösten 2013. Och det som intresserade mig mest då var just vad de olika partiledarna gjorde när de trodde att de bara lyssnade på de andra. Det blev en del skriverier om det här, folk missförstod, hånleenden skrevs det en del om, vilket jag inte alls tyckte var hånleenden, men det var väldigt uppenbara saker, det skedde också mycket mer nyanserade saker. Och det här är sånt som vi alla gör. Jag tänkte vi skulle titta på ett utbyte mellan Jonas Sjöstedt från Vänsterpartiet, Göran Hägglund, KD, och se vad som händer när de tror att de bara lyssnar på varandra. Jag lägger inga politiska värderingar i det här överhuvudtaget, det är väldigt viktigt att ni förstår det. Men vi börjar med att se vad Jonas gör, hur han tar emot Görans budskap. Vad jag har gjort för att göra det tydligt är att ni kommer inte höra vad de pratar om. Jag har också tagit stillbilder av deras beteende som jag har lagt på rad för att göra det enklare att schematisera det här beteendet så ni tydligt ska se vad det handlar om. Så vi kan sätta igång Jonas här. Och det här är vad han gör. Han börjar med att han tittar på Göran. Och sen ganska snabbt när han tittar in i kameran. Just det, där är en kamera ja. Och Göran pratar vidare. Där borta pratar han. Kameran undrar vad de tänker på som tittar på det här. Nu pratar han fortfarande. Jag orkar inte riktigt lyssna på det här. Jag stänger ögonen för att utesluta informationen. Det börjar bli jobbigt. Kanske finns det någon där borta som kan hjälpa mig. Jag lägger på hundögonen för säkerhets skull. Hej, snälla någon. Kan någon? Får jag prata? Det här är ett ganska lågstatusbeteende. Det här är inte en person som känner att han är on top, som vi säger. Han flackar med blicken, han tittar till andra efter hjälp. Är i alla fall min tolkning. För det är det handlar om. Oavsett orsaken till det här beteendet så är det ju tolkningen vi gör av det som kommer påverka vår bild. Och jag tror att den här tolkningen som jag just gjorde kommer jag dela med de flesta som ser det här. Vi kan titta på Göran sen när Jonas svarar på det Göran just sa. Han har en liten annan strategi. Det här är vad Göran gör då. Han börjar med att titta på Jonas med en väldigt, väldigt skeptisk blick. Han fortsätter se skeptisk ut, höjer ögonbrynen så mycket han kan, sänker ögonlocken lite för att visa hur skeptisk han är. Och sen räcker det inte utan nu måste huvudet upp för ögonbrynen är så högt upp de bara kan. Och nu känner vi oss lite för mer. Och vad gör man när man är för mer? Jo, man lyfter upp näsan så man kan se över näsryggen på någon. Går att lyfta huvudet högre? Ja, det går att komma lite, kanske lite högre. Och där stannar vi. Och här fortsätter han lyssna på Jonas. Återigen, det där kan naturligtvis bara vara ett utslag av ett djupt andetag in och nu vill jag säga någonting. Men när vi höjer upp huvudet så med höjda ögonbryn och tittar så här på någon så ger det en överlägsen attityd. Viktigt att komma ihåg. Så vem upplevde att de hade makt här och att den andra var ute och cyklade? Vem var väldigt osäker på sin sak? Jo, naturligtvis Göran i det första fallet, Jonas i det andra. Helt oavsett vad de egentligen pratade om. Sen är det också andra delar av kroppen förstås som blir gällande. Och när man står upp som våra kära partiledare gör, då inträffar någonting väldigt intressant. Och det är att vi glömmer helt bort en del av kroppen vi själva inte ser. Jag kommer tillbaka till Jonas igen. Jag får be om ursäkt Vänsterpartiet här att jag hackar lite på honom. Men kroppsspråksmässigt så skötte han sig inte så bra i just det här. Och när hela debatten börjar så står Jonas så här. Och det här kanske bara är ett skönt sätt att stå på. Det kanske är att han är lite kissnödig. Men det signalerar också nervositet. Människor som står med benen i kors upplever vi som osäkra. Dumt står med benen i kors. Sen drar debatten igång. Här gör Annie Lööf ett ganska framåt uttalande. Hon attackerar lite och hon markerar det här genom att ta ett kliv fram. Vem attackerar hon? Jo, Löfven, som står bredbent genom hela debatten, vilket tydligt visar jag ruckar inte på mig. Här står jag som en ladugårdsvägg, men kommer ju varken framåt eller bakåt heller för den delen. Lite senare i debatten så är det Fredrik Reinfeldt som går till attack faktiskt, och det gör han mot Jimmy Åkesson. Och precis som Annie så när Fredrik attackerar tar han gärna ett kliv fram. Åkesson tycker det är lite jobbigt, vi kan se det på hans ben.
Och här händer något intressant, för att efter en halv minut någonting så ding ställer sig Jonas igen med benen i kors. Det är nämligen så här att när vi söker en social gemenskap så härmar vi gärna andras kroppsspråk. Och Jimmy och Jonas må ha gått i clinch med varandra tidigare i debatten innan det här inslaget, men nu när attacken kommer från Reinfeldt så känns det tillräckligt jobbigt på den här sidan för att de här två personerna börjar anamma varandras kroppsspråk. Oavsett vad de egentligen tycker om varandras åsikter. Just här nu delar de någonting. Men vad ser vi då? Jo, vi ser två personer med en benföring vi upplever väldigt osäker. Och vi ser en tredje politiker med ett kliv fram. Återigen, det kanske var skönt bara att stå med benen i kors. Det kanske var så att Fredrik Reinfeldt och tidigare Annie Lööf bara behövde flytta benposition. Men det spelar ingen roll. För vi gör en omedveten, väldigt symbolisk tolkning av det här kroppsspråket. Och det kommer vi väga in när vi fattar vårt beslut om vad vi tycker om de här personerna. Hur trovärdiga de är eller inte. Och hur mycket makt vi är beredda att ge dem. Så tänk lite på vad du sänder ut för signaler när du pratar med andra. När du tror att du inte gör någonting, så gör du förmodligen otroligt mycket. I nästa del av Maktskolan ska vi titta lite mer på relationsskapande tekniker. Fram till nu har det varit väldigt kan vi säga, styrande tekniker och signalerande tekniker. Nu ska vi börja titta på hur vi får andra att gilla oss och varför det är bra. Vi syns i nästa del. Ha det bra!